Hej! Nu på lördag den 29 april så arrangeras fotbollens dag uppe i Umeå i samarbete med Stadium. Alla ni är välkomna att dyka upp. Är du bra på fotboll freestyle? Då kan du vara med och tävla i fotboll freestyle SM. Deltävling 7. Jag håller på med 12 och 16. Nu kör vi.